Så det här är egentligen den sista föreläsningen innan examinationsuppgiften, va? Så det är kanske lite på sin plats att prata och diskutera lite runt omkring examinationsuppgiften, som inte är någon inlämning eller redovisning den här veckan, utan nästa vecka är det, va? Så om vi bara som hastigast går in och bara kika på förutsättningarna här då. Det här är ju innevarande vecka, va? Föreläsning och handledning som vanligt. Nästa vecka så ser det lite annorlunda ut. Istället för tisdagen här så har jag ingen regelrätt föreläsning, utan det är det som kallas en peer instruction, och i princip så är det frågesport. Jag ställer frågor och ni svarar. Flera alternativsval blir det, och ni svarar med någon av de enheterna ni har till hands, antingen via mobiltelefon eller via er dator eller någonting sånt där. Och ställer en fråga och så får ni ett gäng svarsalternativ att välja mellan, och ni svarar på det utan att diskutera sinsemellan. Och är det som så att merparten av er, eller tillräckligt många av er, svarar fel på en sån här fråga, då blir det en diskussion. Då sitter man i grupper på campus här, löser man det enkelt, och det gör vi på distans också. För på distans använder vi en programvara som heter Discord för att ha gruppsamtal. Så den kan vara läge att studera närmare och fixa konto på sådana här saker. Men vi kommer lägga ut lite mer information runt omkring Discord på Slack-kanalen och ja, kanske på kursens webbplats också. Men Discord kan vara värt att kolla upp för er på distans i alla fall, för det är det som ni diskuterar. Och efter de här diskussionerna så upprepar samma fråga och ni får samma svarsalternativ, och efter diskussion så är det förhoppningsvis att det är 100% som svarar rätt. Och allt det här är en förberedelse egentligen för det som är på torsdagen och fredag, nämligen den muntliga examinationen, där ni examineras enskilt, alltså en halvtimme har ni var och en, får ni. Under den här halvtimmen så kommer det vara ett gäng frågor, inga svarsalternativ dock, men ett gäng frågor som ni kommer att få. Och en del av frågorna som ställs där, det är samma som, eller på väldigt snarlika de som finns alltså under peer instruction. Är det ett hett tips då, liksom, att vara med på peer instruction? Ja, det är det. Man kan ha glädje av det på många olika sätt, men framförallt kanske då inför examinationsfrågorna. På något sätt också, så det är det man diskuterar runt omkring på den här peer instruction, så får ni ett kvitto på egentligen också att shit då, fan, jag kan ju det här. Eller oj då, jag kan inte det här, jag behöver läsa på lite mer om de här olika områdena, va? Brukar ha det här våra kurser. Ibland så tar jag bort en sån här peer instruction bara för att man inte hinner med såna här saker, och då brukar de efterfrågas, det är kursvärderingarna. En vanlig fråga som vi får runt omkring peer instruction är att okej, spelas de in? Kan jag titta på dem i efterhand? Man har inte så mycket behållning av det. Eftersom det är rätt så mycket väntetid, och det är ingenting som vi lägger tid på att klippa ihop så att det blir acceptabelt, så att säga, att titta på. Men visst, den kommer att finnas på YouTube och sparas där, men den kommer bara ligga där rå. Alltså, jag kommer inte att bearbeta den på något sätt, på samma sätt som man gör med föreläsningarna. Varför då detta? Jo, det enda sättet att få ett verkligt utbyte av en peer instruction, det är att delta på den. Det är ingenting man har någon större utbyte av att ta del av vid ett senare tillfälle, men det spelas in, ja. Kommer det läggas ut länkar till? Nej, det gör det inte. Utan det får man snoka reda på själv om det är som så att man inte orkar vara med. Torsdag, fredag där, i nästa vecka då, examination. Så vad är det för någonting som examineras? Jo, det förutom ett gäng frågor så ska jag även titta på och gå igenom och verifiera och kontrollera så att ni har gjort examinationsuppgiften på det viset så som kraven är ställda. Det är det som vi verifierar här. Kommer jag inte ihåg hur många tider som jag har lagt ut alla redan som inte är bokningsbara. För de är inte bokningsbara förrän den måndagen den första, tror jag. 8.00. Först då kan man börja boka tider. Och det här är väl den vyn som ni ser, eller kan se när ni är inne på kursens webbplats på My Moodle, och så hittar ni under examinationsuppgift 1 där det står deadline här nu då, 10.04, 7.30, så halv åtta, då måste man ha gjort saker och ting.
måste man ha registrerat sig på en tid, för ni väljer själv vilken tid det är som ni vill ska examineras på. Det här går inte att klicka på än så länge eftersom registreringen inte öppnar förrän den 1 oktober 8.00. Och att man har genomfört det andra uppropet så att man har hamnat i den gruppen. Och jag menar, är man aktiv på den här kursen då och registrerad på kursen då tillhör man det andra uppropet. Så även om det är som så att de av er som lyckades att misslyckas att se till så att ni tillhör det andra uppropet, den gruppen, så gör ni det eftersom jag har handjagat in det. Så alla tillhör det andra uppropet. Det är 137 som läser kursen aktivt. Det finns inte 137 tider att välja på. Det är väl kanske 120 tider att välja på. Det är sällan som att det är som så att alla kursdeltagare vill examineras under de här två dagarna i nästa vecka, utan man vill göra det vid ett senare tillfälle. Och det kan man ju göra, för det finns i schemat den informationen. Så hinner man inte färdigt till det här, då har man ett omexaminationstillfälle. Hur brukar det se då ut då? Ja, liksom, om vi nu tittar på en framgångsfaktor, att klara av kursen och göra saker och ting i tid i kursen, så är en framgångsfaktor att fixa till det här så att man examineras här på torsdag eller fredag nästa vecka. Det finns de som klarar av att fixa kursen trots att man missar kanske det första ordinarie examinationstillfället. Men om vi tittar på den kategorin av studenter som misslyckas i kursen, så övervägande delen av dem lyckas inte göra det här i tid, va? Så gör det enkelt för er. Se till så att ni klarar examinationen och har den fixad alltså på torsdag eller fredag. Okej, då säger vi nu att det är väldigt många av er som vill ha en tid på torsdag och fredag, så alla tiderna som jag hittills har lagt ut då är upptagna. Ja, då kommer jag lägga till fler när det behovet uppstår. Så det är ingen som kommer bli utan tid, kan jag säga, runt omkring den här ordinarie examinationen. Och är det som så att det inte finns fler tider att frambringa under torsdag och fredag, då kommer jag lägga ut fler tider på måndag i veckan efter då, va? Okej? Och det gör jag alltså först när tiderna är slut på torsdag och fredag. Hur kommer det här då att se ut då när ni går in och bokar och väljer en tid då? Då ska jag bara gå över till min normala roll, för då kan jag nämligen gå in på den här sidan. Då kan jag nämligen klicka på den här länken. Och då vet jag inte riktigt hur det kommer se ut, men någonting i den här stilen kanske. Där ni kan ta och välja på något sätt. Jag har inte kollat hur det här fungerar, för det är första gången som jag använder mig i Moodle. Eller jag använder det här och bokar tider. Men det enda som jag kan säga angående det här, där står det lärare. Så ni kan välja vem det är som ska examinera er något. Det står så här, men så kommer det inte vara, utan vi slumpar helt mer eller mindre vem det är vi ska examinera. För ni ska inte kunna välja, och det har lite med att göra med hur jag har genererat upp tiden att det ser ut på det här viset. Så kommer det inte att vara i verkligheten. Utan ni får helt enkelt gå in och på något sätt hur det nu kommer se ut att välja en tid här, va? Och är man campusstudent, då är det på respektive examinatorskontor. Vi sitter alla i samma korridor uppe på tredje planet. Då får man dyka upp i D-trappan där och vänta utanför korridoren. Och sen så när det är ens tid så kommer examinatorn ut och hämtar den. Läser ni kursen på distans, då är det Slack som gäller. Och då har vi ett vanligt Slack-samtal, precis som det har varit under handledningarna. Villkor för att vi ska kunna genomföra en examination på distans då, det är att ni har tillgång till en webbkamera så att vi kan se er och er legitimation, för man är tvungen att ha legitimation med sig, va? Det gäller ju såklart även er på campus, så att ni kan visa vem ni är i samband med examinationen. Så är det som så att man sitter på distans och inte har tillgång till någon webbkamera, då kan inte examineras på ett rättssäkert sätt, och därför så blir det ingen examination. Och det är ju det som villkoren för kursen och för all del även programmet som sådant. Att man ska ha tillgång till det. Men när ni är redo, när ni har gjort er uppgift färdig och allting sånt där, då bokar ni en tid, va? För det är som så att jag upptäcker att tiderna börjar ta slut, och börjar gå igenom alla er som har bokat en tid. Och är det som så att ni har en lösning som inte
är komplett, då tar jag bort er bokning utan att meddela er på något sätt. Alltså det är bara när man har en komplett lösning och man har gjort något som heter en release då, vad det nu är för någonting, som berättigaren till att behålla sin tid. Så examinationsuppgifter. Så har vi den beskrivande statistik som är den första som det här gäller. Och så finns det en liten guide här också, praktisk examinationsuppgift. Jag har inte skrivit om den här guiden, jag behöver formatera om den lite, men informationen i den ska vara densamma. Påminner jättemycket alltså om hur ni gjorde alla först när ni förberedde ert examination eller exercise repo, va? Alla de stegen. Här har ni instruktionerna som gäller examinationsuppgifterna, för ni ska inte lägga dem tillsammans med de övningarna som är gjort, utan det är ett helt separat rep. Då får ni ta och följa den här guiden då, praktisk examinationsuppgift, de praktiska delarna. Och här finns det som vanligt då en steg för steg instruktion hur ni bär er åt för att fixa till saker och ting så att ni kan börja jobba med det, va? För det är ju också en sån här grej. Har ni registrerat det på en tid och sen så finns inte lösningen i ett examination one-repo. Hur ska vi då veta var någonstans er uppgift finns? Ingen susning om det, va? Och då är det så här, ofullständig lösning av med tiden. Jätteviktigt att ni följer de här instruktionerna. Det är så pass många som läser den här kursen så vi kan liksom inte specialbehandla sådana som inte kan läsa en instruktion och följa den. Jag vill inte ha några lösningar hopsippade och skickade till min privata e-post. Eller på något annat sätt, utan de ska ligga i det här e-post som ni har fått i organisationen. Ett DV021 på GitHub. Men då får man ju förbereda alla de där sakerna förhoppningsvis. Sen har kanske redan gjort det och sen så får man jobba kontinuerligt med det hela, va? Och göra regelbundna commit så att vi när vi ska examinera kan följa egentligen hur er lösning har vuxit fram. En indikation på fusk, det är att man har en commit med den fullständiga lösningen. För att vi ska inte hamna i en sån situation, regelbundna commits som gör att vi kan följa hur ni har löst det här steg för steg för steg. Det är jätteviktigt. Sen när man har gjort allting färdigt då, okej, förutom att man ska då välja en tid när man ska vilja examineras, då ska man ju tala om också alltså i GitHub att okej, nu har jag en färdig komplett lösning som är helt klar. Och det får man ju följa då steg 11 här i den här guiden då och göra en release. Vad är det som så då att man gör en release och så upptäcker man shit, oh fast det innehåller ju fel här då. Hur gör man då då? Ja, då får man väl rätta felet som man har lyckats upptäcka och sen göra en ny release, men det finns det i guiden här hur man bär sig åt sånt också, har jag för mig i alla fall. Men det är bara att följa det där, rakt upp och ner. Så blir det inga konstigheter och det blir smidigt både för oss examinatorer och det blir smidigt för er. Ja. Finns det ingen anledning att committa någonting om man inte har lyckats? Gäller frågan här. Vi kan säga som så, om vi nu tittar på hur saker och ting fungerar ute i verkligheten där man använder GitHub och kontra hur saker och ting fungerar i den här kursen och många andra kommande kurser som ni kommer att läsa, så har vi lite olika syn på det här. Egentligen är det som så här, man ska aldrig committa ofullständig kod. Det vill säga att man bara har påbörjat lösningen av ett problem kanske, va? Men i lika stor utsträckning så tycker vi då att det är viktigt på något sätt att vi kan använda det som, om inte annat, som en backup också dessutom. Så du kanske är halvvägs in i en lösning och sen så händer någonting som gör att du inte hinner fixa färdigt där. Då är det jätteviktigt att du gör en commit och pushar upp det där, för då finns det på GitHub. Så det finns inget villkor på det viset att committen alltid ska vara liksom buggfri kod som ramlar igenom testerna.
Utan jag tycker det minst, jag tycker det är viktigt i den här kursen åtminstone att man committar så fort du gör ett avbrott i ditt arbete eller så fort som du tycker liksom okej, nu har jag gjort så mycket förändringar så nu, jag vet inte, huset kan ju börja brinna va? Eller vad som helst där jag sitter och är tvungen att springa från datorn, då ska koden finnas på GitHub så jag kan fortsätta efter 10 minuter. Så commit och push gör man frekvent alltså. Sen om man nu ska titta på det, hur man använder det professionellt, då är det helt andra premisser som gäller. Jag ska bara läsa en fråga här. Innebär det att vi inte ska boka en examinationstid förrän man är klar med examinationsuppgiften? Så är det. Det är först när man är klar med en examinationsuppgift som man ska ta och boka en tid. Ja. Ja, jag tänkte bara fråga det här peer instruction. Mm. Jag förstod inte riktigt vad det innebar. Peer instruction, vad innebär det där egentligen? Om man sitter här och så ställer jag en fråga och sen så får du upp frågan i din enhet, din telefon eller din dator. Och så ska du besvara frågan helt enkelt genom att välja ett rätt svarsalternativ. That's it. Sen så när alla har svarat, ni kanske får 3 minuter på er att svara på frågan. Efter att alla har svarat eller efter 3 minuter då. Så ser man, kan jag se resultatet, sen får jag se om jag väljer att presentera det för er. Då ser jag då kanske att det är 90% som har svarat rätt. Bra, då går vi vidare till nästa fråga. Och nästa fråga så kanske det är som så att det är bara 20% som svarar rätt. Jaha, behövs en diskussion. Mm. Men då kan man prata med kurser? Då får man prata med kurser eller så. Det är väl fördel så vi inte tar och hugger någon ute på gatan eller något sånt där va? Mm. Några frågor runt omkring det här med examinationen? Ja. Med resultatet som man lever på plats efter man gjort det direkt. Får man reda på resultatet av examinationen direkt? Ja. I värsta fall så blir man utslängd efter någon minut eller två. Nej, men varför ska jag ösla tid när personen i fråga inte har brytt sig om att lära sig det mest elementära? Så det kan bli så att man avslutar examinationen i förtid och så är underkänd. Välkommen till nästa examinationstillfälle. Det kan bli som så, det som händer oftast kanske vi ska ta först, nämligen att man blir godkänd. Det kan bli som så att man blir godkänd på teorin, men man kanske behöver komplettera sin uppgift på något sätt. Man kanske har missat någon del eller skrivit någon del på ett tokigt sätt. Helt enkelt. Men vi kan inte testa allting i våra tester, för det finns en massa tester till den första examinationsuppgiften. Precis som det finns tester till många av övningsuppgifterna. Va? Då kan man få en komplettering. Då blir man godkänd efter komplettering. Men då behöver man inte gå upp och ha någon ny munta eller någonting sånt där. Va? Är det så att man blir underkänd på något moment, antingen på teorin eller på examinationsuppgiften, då måste man gå upp på en förnyad examination eller omexamination som det ibland kallas. Okej? Okay. Ja. Det här med kopiering och sånt. Alltså, om man har sökt sig så hittar man en funktion som är sjukt bra. Mm. Den är rätt så kort. Alltså, vad gäller där? För jag menar, om man förstår funktionen och allting sånt, då blir det då fel eller förstår du vad jag menar? Frågan gäller här nu då. Om det nu är som så att jag googlar och hittar någon bra lösning eller någon som man kan bli väldigt inspirerad av då. Hur gör man då? Hur hanterar man det där? För det första, man ska aldrig redovisa och lämna in någon kod som man inte äger. Om man äger så menar jag då att man förstår den, för annars blir man själv ägd. För det är viktigt, det är superviktigt att man verkligen förstår det man ska redovisa. Om jag ska hårdra det, jag skiter fullständigt om du har skrivit koden eller inte. Det gör jag inte. Men det viktigaste är att man måste helt enkelt kunna förstå det. Men så länge man fattar och vet vad det är man gör och allt sånt. Ja, och att du kan förmedla det till mig så att jag förstår att du förstår. Nej, men och sen är det som så att du hittar någon algoritm som du har blivit kraftigt inspirerad av. Det är aldrig någon som har blivit hängt för fusk som har angivit en källa. Än. Men vi kanske kan se, vi kan kunna göra ett undantag här, vem vet. Jag svarar på frågan. Ja, det är bra. Ja. Så om du hittar en kod på till exempel Stack Overflow, en liten del av den, så att du kopierar den lilla delen in i din kod. Bara du förstår och skriver källa så är det ok. Frågan gäller här, om det nu är som jag
på Stack Overflow, den vanligaste stället där man kan hitta lite kodsnuttar idag. Hitta någonting som passar väldigt in bra in i min lösning. Okej, jag kopierar den där, klistrar in den. Hur ska jag hantera det här då? Är det okej då liksom att om jag anger då att det är Stack Overflow som har hämtat det här? Liksom det, och jag menar såklart att jag förstår hur den här kodsnutten fungerar och allting sånt. Och svaret på den frågan är ja. Ja. När man ska referera till en hemsida, hur skulle man göra det med sin koden? Man skriver bara dit länken i en kommentar. Frågan gäller där, hur bär man åt för att skriva en referens då? Vi behöver inte hålla på med några referenssystem här i vår källkod. Det får ni nog av ändå, höll jag på att säga, när ni ska börja skriva olika typer av rapporter isär eller vad det nu är för någonting. Utan en kommentar helt enkelt med länken. Några fler undringar runt omkring examinationen. Ja. Sista dag för release av examinationsuppgiften där. Är det då på onsdag? Sista dag. Deadline. 10.04.07.30. Det är en halvtimme innan första examinationen. Ja. Mer tid behöver inte vi på oss. Skämt åsido. Men nej, men en halvtimme innan. Då stänger den här möjligheten att boka en tid. Man kan inte avboka sig heller efter den tiden. Man kan liksom inte byta tid. Ah, shit, jag fick en tandläkartid på fredag klockan 10. Jag vill byta till eftermiddagen. Det kan du inte göra då efter 7:30 på torsdagen. Utan en manuell handpåläggning från min sida, och det tycker jag inte om. Vi kommer vara fullt upp alltså, från 8 till 17.00 och sitta examinationer. Fyra passar nu då under torsdagen och fredagen och allt övrigt arbete som gör att inte saker och ting flyter på smidigt, det gör oss irriterade, och det är inte roligt att examineras av någon som är irriterad, va? Nej, skämt åsida. Nej, men 7:30 blir deadline på både för torsdagen och fredagen, va? Det spelar ingen roll om man väljer en torsdagstid eller en fredagstid, det är samma deadline för alla, för det ska man inte ha någon fördel av att välja en senare examinationstid. Återigen, tar tiderna slut på torsdag och fredag, då kommer det läggas ut fler tider på måndag. Ja, det har nästan gått en hel halvtimme till det här. Men det behövdes väl antagligen, va? Det var lite runt omkring examinationen och examinationsveckan i form av peer instruction också, va? Ska vi ramla in på det här med objekteriet då? Nu är det dags att objektifiera saker och ting, va? Jag bara kolla mina fuskanteckningar här, vad det är för någonting som jag ska prata om här egentligen. Kursboken, jaha, det kanske man ska prata lite om. Anmälan har vi pratat om, övningsuppgifterna, det kan vi återkomma till det också. Peer instruction och sen så själva den här grejen, ja. Kanske inte ska börja med den sista bilden, utan vi börjar från början istället. Beträffande det här. Vi började lite med det här med hur vi ska organisera data redan förra veckan, där vi pratade om arrayer, va? I vilket sammanhang var man jobbade och använde sig av arrayer. Jo, det var när jag var tvungen att på något sätt hantera flera värden av samma sort. Ett gäng temperaturer säger vi då, ett gäng strängar eller vad det nu är, kan vara för någonting. Men det är samma datatyp som vi är intresserade av, va? Att hantera i form av en samling, och det var det vi kallade array då. För det var det som vi gjorde då när vi vill hantera liksom flera värden utan att behöva skapa flera variabler. Men om vi nu står inför den här situationen att de här värdena som vi vill hantera i en samling inte är av samma typ utan de har olika innebörd. Vad har vi då för någonting att leka med? För då passar inte array alls, va? Jo, då får vi jobba med någonting som heter objekt istället.
Och ett objekt är precis, alltså en array kan vi säga, det är ett objekt, ett lite speciellt objekt. Men vi kan diskutera runt omkring objekt liksom i största allmänhet också. Och ett objekt, där kan vi samla då namnvärdepar, det vill säga vi har ett namn på ett värde och så har vi värdet också. Så med det här exemplet här nu så står det let person tilldelas och så inom klammerparenteser då. Så har vi då first name colon, last name colon, age colon och eye color colon. Här har vi då i det här fallet så är det en liten mix i alla fall med olika data som har lite olika betydelse, va? Vi har tre stycken strängar och så har vi ett heltal. De här tre olika strängarna har ju lite olika innebörd. Det är förnamn, det är efternamn och det är ögonfärg också, va? Och här har vi då paketerat ihop de här sakerna i ett objekt. Glömde jag synka tavlan innan, men får väl göra det nu då. Och objekt här nu då, vad är det då? Hur kan vi då resonera runt omkring objekt i sig? En stor skillnad som vi diskuterade och lagt rätt så mycket tid på förra veckan, det var med det här med array och en array, det var en referenstyp, så vi hade en referens kopplat till det här objektet eller till arrayen då, va? Det fungerar precis på samma sätt i det här läget. Så den mentala bilden, eller den metaforen man kan så att säga, jobba med och fundera runt omkring beträffande person i det här fallet, det är väl det att okej, datorns minne som vi diskuterade lite grann runt omkring kunde vi ta dela upp i två olika delar. Där det var vissa saker som hamnade på heapen och det var andra saker som hamnade på stacken. Och det som hamnade på stacken, det var ju de här primitiva datatyperna kan man väl kalla det då. Och det som hamnade på heapen, det var ju arrayerna och även objekt då. Så i det här fallet så har vi då ett person här som refererar till ett objekt. Och det här objektet det skapas på heapen. Och på stacken så har vi en referensvariabel. Och den innehåller helt enkelt en referens till objektet som innehåller då eller nu 7 informationen runt omkring det här objektet, va? Så det här, så när vi jobbar med objekt så är det alltså en referenstyp. Då kan man börja fundera på lite, vad innebär det här då? Skapas ett nytt objekt här? Nej, det gör det ju inte. Utan det som händer, det är ju att fast den stod där, another. Vi refererar alltså till exakt samma objekt. Så om jag här till exempel då skriver dot. Jag vill komma åt en viss egenskap, då skriver jag dit en punkt. Kan man bara fundera på vad händer då? Ja, då har vi den här referensen. Another ref.
Och då skickar vi ett meddelande så att säga till det här objektet att vi vill sätta att egenskapen, propertyn, egenskapen first name ska ges namnet Nisse. Eller strängen Nisse. Okej, då går vi in och så istället för Ellen så kommer det att bli Nisse där. Person var det. Då tar vi konsol log person dot first name. Då är frågan, vad kommer det att skrivas ut då? För person här, det hade vi ju definierat här uppe, va? Med ett förnamn som var Ellen, va? Sen så exekveras den satsen. Ja, sen så exekveras, förlåt mig, den satsen. Därefter den här satsen. Och sen så exekveras den där. Och frågan är då, vad är det som skrivs ut? Förlåt? Nisse kommer att skrivas ut. Visst är det Nisse som kommer att skrivas ut. För jag menar, både person och another ref här refererar till samma objekt. Det är alltså en referenstyp som vi pratar om här. Som är en stor skillnad mot alltså till exempel om jag hade skrivit let A är lika med 42. Let B är lika med A. Och sen så skrivit att B ska vara lika med 12. Om vi nu exekverar den och den satsen efter varandra så kan man ju undra. Okej, vad har A respektive B för några värden här? Ja, A har ju värdet 42 och B har ju värdet 12. Det finns ingen koppling här emellan. Det här är värdetyper eftersom det här är av typen number. Som det blir så fort som jag skriver 42 respektive 12 här, va? Eller om jag nu så hade skrivit dit ett booleskt värde. Eller om jag har skrivit dit en sträng här i JavaScript. Två fundamentala olika saker här, värdetyper och referenstyper. En array är en referenstyp och objekt är en referenstyp, va? Så det vi skickar här, när vi gör anrop på, till en funktion och skickar med information runt omkring ett objekt, då är det inte objektet i sig vi skickar över, utan det är referensen till objektet vi skickar över. Det är en fundamental skillnad som vi måste ha lite koll på, va? Minst sagt. Men det vi använder objekt till, det är väl det som kanske är det viktigaste att inse nu. Okej, där kan vi liksom ha en kasse som innehåller väldigt många olika saker, va? Olika typer. Vi kopplar ihop en egenskap till ett värde. Vi har olika egenskaper i objektet. Där varje egenskap består egentligen av ett namnvärdepar här. Så first name, det är namnet och sen så har vi värdet Ellen. Last name, det är namnet på egenskapen och värdet som egenskapen har, det är nu. Age, det är namnet på egenskapen och 7 är det värdet som egenskapen har, va? Namn, värdepar, är det alltid. Ja. Förlåt, en gång till. Förut sa du att Nisse bara skulle komma ut. Ja. Var det bara för att man tog med first name där efterpunkt? Frågan gäller här liksom hur man uppdaterar och förändrar en egenskapsvärde. Nej, eller? Jag menar en sak kom bara ut. Kan vi få ut allting? Okej. Frågan gäller här, kan vi få ut en beskrivning av hela objektet? Ja, det kan vi. Om vi tar bort first name? Ja. Ska jag se om jag förstår frågan här. Jag kan stava rätt också. Kan jag få ut en beskrivning, textbeskrivning av hela objektet? Ja, det kan man. Genom att skriva console.log och sen person
Vill jag ha bara ut en egenskap, då skriver man dot och sen egenskapens namn. Det var det frågan gällde. Ja. Så ett objekt, det använder vi oss när vi vill så att säga koppla ihop flera olika värden egentligen och sätta liksom tala om vad betyder det här värdet. Okej, det ska vara ett förnamn. Vad betyder det här? Ja, det är ett efternamn. Då kan jag spesa det genom att namnge vad det här värdet egentligen ska ha. Så då skapar man ett objekt då. Ja, det absolut vanligaste sättet att göra det här på som man gör typ i 11 fall av 10 om ni förstår vad jag menar, va? Det är att man jobbar med en objektlitteral. Och då helt enkelt så skriver man då klammerparenteser bara. Då skapar jag ett tomt objekt. Som inte innehåller några namnvärdepar, som inte alltså innehåller några egenskaper överhuvudtaget. Det är tomt. Det som vi såg ett exempel på tidigare, det som vi ser på nytt här igen, nämligen okej, i samband med att jag skapar ett objekt så kan jag även ge det några egenskaper. Det vill säga, jag har ett namn och sen så ger det namnet ett värde, flera namnvärdepar, som i det här fallet en kraschad bil numera tyvärr. Make, color och year har kopplats till lite olika värden här, Volvo, Blue och sen 2010. Och det här är de rekommenderade då sätten att göra skapa objekt på. Men JavaScript är ju JavaScript, så det finns ju sätt att skapa objekt på som ja, man inte rekommenderar att man gör det på. Men i vissa sammanhang är det tillämpbart. Men vi kör inte de här tillämpningarna. Så man kan skapa dem genom att skriva new object. Men det ska inte ni göra, utan ni ska jobba med objektlitteraler. Med sin exempelkod. Som där det står new object och vad det nu är för någonting som händer. Då ska ni såklart förstå den här. För annars kanske ni inte kan sno den här kodsnutten på Stack Overflow som ni är ute efter. Är det okej att köra så här let person vara lika med new object? Förlåt, en gång till. Är det okej att köra den här som du... Frågan är det okej att göra på det här sättet som jag har strukit över här då? Gör det inte, säger jag bara. Jag kommer faktiskt inte ihåg hur det är i kodstandarden. Men alltså det gängse sättet att göra det här på, det är alltså att jobba med en objektlitteral. Vi kommer att ramla in på när man använder new, och det kommer jag nämna redan idag faktiskt. För det använder vi just när vi skapar nya objekt då. Men när vi skapar ett objekt, då rekommenderas det att man jobbar med de här klammerparenteserna. Det finns lite andra alternativ också, kommer vi till. Det står här så med nyckelordet new inte rekommenderat, va? Det står ju inte totalförbud. Sen om man kanske står ut med någon syrlig kommentar från någon examinator om man nu har gjort det där, då får man kanske man okej, okay, då får man väl ta det då. Mm. Så kan du också. Man kan ju skapa på flera olika sätt. Alltså vi tittar här på hur man kunde skapa ett tomt objekt med hjälp av en objektlitteral här då, liksom två tomma klammerparenteser. Då blir det ett objekt då. Men man kan också faktiskt skapa med object create här och sen object.prototype. Det är ju mycket enklare, eller hur? Not. Det är bara ett ytterligare ett sätt att göra det här på, och anledningen till att jag vill visa det här, det är att okej, det finns ytterligare sätt på det här och det finns fördelar med det här sättet. Om det nu är som så att man är intresserad av att kunna påverka det här objektet i vissa avseenden. Som jag visade här nyss, va, så kunde man ju på ett enkelt sätt gå in och ändra förnamnet. Från Ellen till Nisse. Va? Ja, men jag vill inte att det ska gå att ändra på det här egenskapens värde när jag väl har gett den värdet. För de här värdena, writable, numerable och configurable, de har ju vissa betydelser. Vi ska inte gå in på det. Det kan ni gå in på
på MDN och snoka reda på om ni är jätteintresserade av det här. Men ni är tillräckligt förvirrade att det ska trilla in på det här. Jag vill bara egentligen tala om på att det finns alltså vissa fördelar ibland med att använda sig just av object.create. Eftersom här kan du påverka saker och ting. Som till exempel, istället för att sätta ett writable till true så kan du sätta den till false. Va? Och innebörden av det då? Ja, det blir ju helt enkelt, okej, okay, jag skapar ett objekt här med egenskapen som heter make och dess värde kommer vara Volvo. När jag satt den där till false så kan jag aldrig byta den till någonting annat. Då blir den read-only, jag kan bara läsa den, jag kan inte skriva, ge den ett nytt värde. Så hade vi använt det här sättet, object create, med den här personen nyss då, där jag hade gett förnamnet till Ellen, då hade jag aldrig kunnat ändra på det från Ellen till Nisse. Det hade inte gått att göra. Helt omöjligt. Och ibland är det som så här att man vill skapa objekt vars innehåll inte man vill förändra. Eller delar av innehåll som man inte vill förändra. Okej, då duger det inte med en objektliteral. Då får vi ta och jobba med object create för då blir det enklast. Men vilket sätt är det ni ska komma ihåg nu då? Mm. Ja, det är ju det här med objektliteralen. Det här kan vara användbart i vissa sammanhang. Men inte det som ni ska komma ihåg. Jag vill bara visa liksom att det finns flera olika sätt som man kan skapa objekt på. Det finns fördelar och det finns nackdelar med de olika sätten. Men i, jag ska väl säga, i 9 fall av 10 då, eller 11 fall av 10 då, så går det alldeles utmärkt med en objektliteral. Ja. Ja. Vad skulle hända om man istället för att skriva lätt där skriver konst? Mm. En relevant fråga. Oj. Går det? Frågan här gäller, okej då, man ska inte kunna ändra på det. Och det frågan gäller är här, nu står det ju lätt här. Men om jag skriver konst där, vad får det för någon innebörd egentligen? Får jag ett konstant objekt då? Det är ju det som du, den frågan du egentligen ställde, om jag lägger orden i din mun. Nej, du får inget konstant objekt. Däremot så får du en konstant referens och då kan man börja fundera på, vad innebär det då? Jo. Skulle vi ha på det här viset, vad var det för någonting? Car var det va? Och så har vi ett car-objekt där och den där och referensen. Det är ju det som vi har här. Det är ju den koden va? Objektet kan du ändra på. Innehållet. Men du kan aldrig sätta att car ska referera till något annat objekt. Det går inte eftersom den där referensen den är konstant. Den kan du inte förändra. Så du kan inte peka om eller referera om så att Carl ska referera till ett helt annat objekt. Nej, men alltså det kan ju vara som så att du vill säkerställa att det där refererar bandemanna till exakt det bilobjektet som vi har där och inte till någonting annat. Du ska inte av olyckshändelser råka referera om det till ett helt annat objekt och så i din tro att du jobbar med det där gröna utan istället så är det där blåa då. Och genom att skriva konst framför så blir det här omöjligt. Du kan inte säga här nere att car ska vara lika med ett annat objekt. För då kommer det sparka bak ut. Okej? Okay? Efter pausen, för nu ska vi ta 10 minuters paus. Så ska vi göra någonting, vad då för något? Vi ska fortsätta prata om objekt. Och då ska vi, jag har redan berört det lite grann, men hur kommer jag åt ett objekts olika egenskaper? Det finns ett par olika sätt att göra på såklart. Om inte fler egentligen, om man börjar nysta i det ordentligt. Men det tar vi efter pausen, så vi kör igång här igen vid kvart över. Vi ska fortsätta här med de här olika egenskaperna och hur man kommer åt ett objekts olika egenskaper. Jag får väl börja med den här min skrotade bil då. Ett tips, det är inte bra att åka in i en korsning om det är någon som planerar att köra mot rött kan jag ju säga. Då händer både det ena och det andra.
Men den får tjäna som lite exempeldata i alla fall. Och då använder vi en objektliteral här för att skapa det här objektet. Så klammerparenteser och sen så skriver jag då de olika egenskapernas namn. Make, color och year i det här fallet. Sen ett kolon, inte likhetstecken eller tilldelningstecken. Utan ett kolon och sen så det värdet som jag vill koppla till respektive egenskapsnamn. Va? Det var det som vi diskuterade innan pausen. Och om jag nu vill komma åt ett enskilt värde här. Hur gör jag då? För vi ska väl ta konsolloggar för enkelhetens skull. Då. Och då skriver jag referensen kopplat till objektet, va? Som är car i det här fallet. Och sen en punkt. Och här kan jag nu då ta och välja den egenskapen som ja, jag är intresserad av att få ut någon information av. Om jag ska använda den i en form av beräkning eller jag vill använda den för att filtrera vissa saker. Eller vad det nu kan vara för någonting. Va? Så en punkt. Och som ni ser här, så fort som jag skrev en punkt här, i alla fall när jag kör Visual Studio Code, så får jag upp det som kallas IntelliSense här. Så den vet vad car är för någonting, vad den refererar till. Och sen så vet den då att aha, det finns tre stycken egenskaper här. Color, make, year. Det som står i grotta under car, console och log, det är sådana där saker som jag skrivit nyligen. Det är därför de dyker upp i den här listan. Jag för mig att det är så i alla fall. Men de här med lite blåa symboler framför, det är de egenskaperna som det aktuellt objekt har då. Alltså det objektet som car refererar till. Så jag får alltså hjälp här när jag utvecklar. Och det som jag är intresserad av här, det är, säger vi, make. Så, car.make kommer leda till att det är värdet som egenskapen make har skrivs ut, va? Inte så konstigt kanske. Men alltså en punkt. Och det här är det bästa sättet som jag tycker. För här får vi alltså hjälp av verktyget. Vi behöver aldrig skriva fel. Men det finns ju andra alternativ. Och då kan vi jobba med hakparenteser, precis alltså i princip som när vi jobbade med index i en array, va? 0, 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. För att istället för att skriva dit ett heltal och med ett nollbaserat index här, så kan jag ta och skriva dit en sträng som pekar ut vilken egenskap det är som jag vill komma åt. Va? För då kommer den ju att skriva ut gult, va? Eller yellow, eller hur? Va? Om jag tar bort U-et, ojsan, jaha. Det var en amerikanare som skapade Volvo och det var en engelsman som ville ha ut egenskapen, va? Ja, men det här belyser problemet, nämligen att jag får inte någon hjälp här. Inte när jag skrev min kod att skriva rätt namn på egenskapen. Och det går jättebra att exekvera den här koden också. Det är en liten sån symbol upp där. New output in the bug console. Okej, då klickar jag väl där så öppnar den där. Och så kommer det inte ut yellow och skjutsningen ur då. Undefined. Applikationen kraschar inte. Men det den ger tillbaka är undefined. Det kanske leder till att applikationen, om man fortsätter att använda undefined vidare, att den kraschar. Men just nu gör den inte det i alla fall. Så jag har sagt det förut, jag är en anhängare av defensiv programmering, det vill säga jag vill skriva min kod för att undvika att göra fel i så stor utsträckning som möjligt. Därför så använder jag punktnotationen. Jag använder inte de här hakparenteserna för att komma åt ett objekts egenskapsvärde, eftersom jag kan råka stava fel på egenskapens namn, va? Men det är helt giltigt såklart att skriva på det här viset. Det kraschar ju inte ens, men ännu bättre för att stava rätt då.
För då blir det komma ut blue i det här fallet. Va? Jag stod här och hade ett annat objekt i huvudet när jag sa att det skulle komma ut gult. Spelar roll. Ja. Men är det inte lika stor chans att du felar på stavningen på punkt? En gång till förresten. Ja, är det inte lika stor chans att jag felar på? På att även skriva med punkt make istället för att skriva med artparentesen. Du sa ju att artparentesen är ja. Mm. Det här kan vara rätt intressant. Frågan är alltså, är det egentligen säkrare att skriva med en punkt då? Ja, det är det. Så länge som vi har den här funktionaliteten som Visual Studio Code erbjuder, nämligen med IntelliSense, för då får jag fram en lista på det här med vilka egenskaper som är giltiga. Och, men det finns ju ingenting som hindrar att jag gör så där, såklart. Och då blir det ju fortfarande, när jag gör det här så blir det undefined, va? Men det är själva, när jag skriver koden i verktyget, den kombinationen som gör det säkrare att använda sig av punktnotationen. Men det är ingenting som idiotsäkert uppenbarligen, va? Eller lärarsäkert. Okej, jag har skapat ett objekt då. Och så kommer jag på, aha, i det här fallet, okej, det är en bil, vi har märket och vi har vilken färg då, vi har tillverkningsår här. Men vilken modell är det då? Det vill jag ju lägga till. Och då finns det ju två olika alternativ som jag har här. Jag kan ju antingen ta och lägga till det som att jag skapar objektet, va? Det är ju inte så konstigt, jag bara lägger dit den ytterligare en egenskap ju. Så jag menar, då hade jag ju kunnat skriva kanske model, eller vad 70 det kan tänkas heta på engelska det här begreppet. V70 var det väl, där skrotade jag. Mm. Då lägger vi till en helt ny egenskap såklart. Och om jag nu tar och för att återvända lite till en fråga som vi fick tidigare här. Vad händer om jag skriver ut ett referensen som sådan, vad är det som dyker upp då? Ja, ett objekt som man presenterar med alla egenskaper som finns knutna till objektet. I det här fallet så blir det make, color, year och model som dyker upp. Inte så förvånande kanske, va? Men om det nu är som så att av någon outgrundlig anledning att jag vill komplettera det här objektet efter att det har blivit skapat, är det möjligt? Vi har ju sett här tidigare, i alla fall med papper och penna, att det gick alldeles utmärkt att ändra på en egenskapsvärde, va? Det var ju när jag ändrade från Ellen till Nisse. Det gick ju jättebra att göra det. Frågan är om jag kan lägga till egenskaper. Och hur enkelt är det att göra? Ja. Vi tar väl den där modellen då. Så kan vi väl ta och skriva ut det där på nytt igen. För jag menar, fungerar saker och ting som... man kan tro att det ska fungera, så borde det dyka upp exakt det som vi ser här nere i vår debug-konsol, den första konsollagen. Sånär som på Model V70, va? För det kommer ju inte dyka upp från andra. Så den första här, den kommer ju att skriva ut det där, va? Sen så lägger vi till ytterligare en egenskap med hjälp av den där satsen och då borde den skriva ut exakt det som står där redan, va? Vi ser om det blir så. Så, den första konsollagen på rad 9 är den som ansvarar för att objektet skrivs ut så enligt övre exemplet, va?
Och den sista konsollagen som finns på rad 13, det har vi lagt till Model V70. Så med andra ord, det går alldeles utmärkt att komplettera ett existerande objekt med nya egenskaper. Så när jag vill ändra då, nej, det här var minsann ingen Volvo utan det var en Saab istället. Då ändrar jag ju på modellen, eller hur? Det är det som är syftet med den här koden. Sen att det inte riktigt blir på det viset eftersom jag återigen har stavat fel här. Så blev det en ny egenskap. Det värdet var ju tanken att skulle ersätta det där, men i och med att jag stavar make fel och råkade skriva dit ett C istället för ett K så blev det en ny egenskap. Det är ju jättesmidigt det här att man kan lägga till egenskaper till objekt som existerar, men det är ju farligt också om det är som så att man råkar skriva fel namn och vill förändra en existerande egenskap till ett nytt värde, va? För skriver man, stavar man fel här liksom och inte skriver dit rätt sak här, då får man ju inte alls det resultatet som man är ute efter. För tanken var ju här så. Bra. Att det skulle se ut på det här sättet istället, där vi byter Volvo mot Saab. Vi har jättestor frihet när vi jobbar med objekt i JavaScript och med friheten kommer ansvar. Det är jättelätt att skriva kod som soppar till det. Det här är bara några få rader kod med lite exempel. Ni kan tänka er när ni har tusentals rader kod i en JavaScript-applikation. Och det är flera som sitter och skriver och jobbar i samma, alltså det gäller att vara disciplinerad. Det gäller att skriva rätt saker så att man får rätt effekter. Eller så gäller det att det är någon som har skrivit schyssta tester så att man kan testa all kod som man har skrivit. Att den verkligen uppfyller de kraven som finns. Men vi hade alltså två olika sätt att komma åt egenskap. Dels med punktnotationen som är väl den mest vanligt förekommande och sen med hakparenteser. Och de där med hakparenteserna, de finns faktiskt en betydelse, en tillämpning av dem där de kommer till användning. För oftast är det ju inte att man gör på det viset som jag gjorde här när jag demonstrerade att man hårdkodar in egenskapens namn, utan man har en variabel som håller vilken egenskap det är som man är intresserad av. För då skulle man kunna skriva då egenskapens namn här då. Property där som det står. Nu har jag hårdkodat in model där i och för sig. Men vi kan alltså fråga ett objekt. Vilka egenskaper har du då? Vilka värden har de olika egenskaperna? Så kan jag liksom gå igenom alla de här egenskaperna. Men två olika sätt. Hur kan jag gå igenom då de olika egenskaperna som ett objekt har? Ja. Oj, det är fel i det här exemplet, ser jag. Nu är det väl inte så svårt att lista ut vilka egenskaper som det här objektet har, car. Det kan vi ju se där. Men ponera att vi hämtar den där informationen någon annanstans ifrån. Så där, nu är det inte så lätt för er att veta vilka det är, va? Utan vi har bara referensen till ett objekt. Nu är jag intresserad av det här objektets olika egenskaper och dess värden. Hur kan jag få reda på det när jag inte vet någonting annat om objektet överhuvudtaget? Jo, då har vi en lite speciell for loop som kan komma till användning. Och det är for in. Och for in använder vi oss av när vi vill loopa igenom egenskaperna som ett objekt har.
Det finns en liten nyare variant eller implementation av det här som kanske är ännu mer tilltalande, men den kommer vi till. Men for in kan vi använda oss av för att gå igenom ett objekts olika egenskaper. Nu skulle jag rätta den där buggen då som jag såg. Name ska det stå där med litet A också till och med. Så då går man egentligen igenom det här objektets olika egenskaper och sen så kan jag då få namnet på den. Och utifrån namnet kan jag slå upp värdet. Så här kommer jag skriva ut egenskapens namn och sen så värdet som egenskapen har, va? Och då jobbar jag här med klammer, parentes. Här kan jag inte skriva dot property name, för då kommer den att leta efter en egenskap på objektet som heter just property name. Men här är jag intresserad av att den ska, ja, vad den nu property name har för några värden. Förhoppningsvis kommer det bli som så att den kommer att fråga det här objektet som Carl refererar till. Okej, vilka egenskaper har det här? Och sen kommer den att rapportera att den har, ja, vad var det nu var för någonting? Var någon med model eller year och vad det nu var för någonting? Eller make var det, va? Make, color och year har för mig att det var. Så det borde ju här ta och skriva ut tre separata egenskaper och deras värden då. Det är det som borde hända och ske här. Och det gör den. Så make, color och year tar den och skriver ut. Alltså den hittar egenskaperna make, color och year. Och sen med hjälp av den informationen kan vi då med hakparentes-notationen slå upp respektive värde som de olika egenskaperna har här. Okej? Okay? Och det här är det vanligaste sättet som när man jobbar just med hakparenteserna. Det är att vi har ett objekt och vi kanske inte vet allting om det här objektet egentligen. Utan vi efterfrågar vissa saker. Då kan vi alltså loopa igenom det och undersöka saker och ting. Och med hjälp av hakparenteserna plocka ut värden som man kanske eventuellt kan vara intresserad av. Men for in, det är den som man använder sig av då, eller kan använda sig av. Ingenting jag skriver varje dag kan jag ju säga. Kanske inte ens varannan då. Men man bör känna till det här såklart. Det finns ett modernare sätt som kom. Jag kommer inte ihåg vilken standard det var för ett eller två år sedan som det här kom med KIS, eller kanske var 2015 till och med. Men med hjälp av egenskapen KIS då. Står det där? Det borde vara metoden. Men så kan vi få ut en array då. Som innehåller objektets olika egenskaper. Som med hjälp av en nyckel då, alltså det här namnet då. Det kan vi efterfråga med hjälp av metoden som heter keys. Och sen kan vi då loopa igenom det här. Vi tar och kör det här exemplet också. Och det är alltså precis samma resultat som här, bara att vi gör det på ett lite annorlunda sätt. Så jag kommenterar bort den koden som vi ska göra på ett lite annorlunda sätt. Så vi ska ersätta den där for in-loopen med de satserna som ligger där efter. Konsollogg, då skriver vi ut någonting i vårt terminalfönster, va? När vi skriver object.keys, då kan vi fråga ett objekt vilka egenskapers namn innehåller det här objektet. Och det är det som man får reda på. Då har jag object.keys och skickar med en referens till objektet och vars egenskapers namn jag är intresserad av. Eller nycklar, ja, hur man nu ser på det där. Jag har valt namnet keys här, let keys till det eftersom det är metoden som jag anropar här heter keys. Så jag får tillbaka mina nycklar. Ett annat här skulle kunna vara att jag skulle kunna skriva property names istället för keys. För det är egenskapens namn jag får tillbaka. I form av en array. Så i det här fallet då,
om vi har det här objektet här uppe, så är det ju make, color och year som är egenskapernas namn. Så därför så ger object keys car tillbaka en array som innehåller strängarna make, color och year. Okej? Okay? Och då har vi fått reda på de här namnen på egenskaperna som mitt objekt har. Och då kan jag gå igenom den här arrayen med namn. Och för varje element som finns i arrayen så kan jag ju såklart plocka ut värdet ifrån den här arrayen och slå upp motsvarande värde för objektet, va? Och det är det som jag gör här sen. Här har jag kunnat skriva en for-loop eller en for-off-loop, eller så kan jag då ta jobba med en for-each-loop här. Då krävs det ju att keys är en array, och det är det ju. Så keys.forEach här, det är precis samma sak som jag har använt en for-loop. Det är bara ett annat sätt att uttrycka det på. Jag loopar igenom min array och där key i det här fallet då kommer att ha värdet. Det första värdet det kommer få är make. Det andra värdet det kommer få är color och det tredje värdet det kommer få är year. Och därefter så bryts den här loopen, va? Okej? Okay. Så vi sätter en brytpunkt där och sen kör vi igång det där med FM. Så kommer vi se här då att keys okej. Jag hoppas jag ska kunna se. Aha, den kanske inte visar den. Oh, vad jobbigt det var att hitta den där. Car var den och local key där. Men jag gör väl som jag brukar göra. Jag får skriva in där så man slipper leta. Keys. Jaha, den letar efter funktionen. Det är därför den hittar den istället. Aj, aj, då struntar vi det. Keys är en array som innehåller värdena make, color och year i alla fall, va? Och när jag loopar igenom den här så kommer ju key att få värdet make. Och nästa iteration så har key värdet color. Och nästa iteration så har du värdet year. Och för respektive namn på nyckeln här, namn på egenskapen, så presenterar vi värdet också. Då kan vi slå upp det, va? Precis som vi gör här. Och då använder vi ju, och så den här notationen med hakparenteser. Så när vi gick ut det där så kommer vi då se slutligen då, alltså de här tre olika egenskaperna med color och year och deras värden som vi får ut i terminalfönstret. Det här är ett bättre sätt att göra på än att använda en for-in-loop. Vi nöjer oss med att säga att det är ett bättre sätt. Jag ska inte fördjupa mig i varför det här är ett bättre sätt att göra på, men inte just nu i alla fall. Men oftast när jag kodar alltså, så handlar det om att jag använder mig av punktnotationen för att skapa egenskaper ett objekt eller för att förändra egenskaper objekts värden. Jag kan göra på ett annat sätt också med de här hakparenteserna. Jaha, vad fel. Det var det jag tänkte jag skulle ta upp om objekt. Det finns så här mycket till att säga om objekt. Nu har ni fått så mycket som ni behöver inför examinationsuppgiften. Jag kommer fortsätta att prata runt omkring objekt och diskutera runt omkring objekt. Nästa föreläsning som blir som alltså 14, vad nu blir det? Blir det 14 dagar eller? Ja. Någon gång i framtiden här. Ja. Då kommer vi fortsätta att prata om objekt mer och hur man skapar objekt. Lite olika alternativ att skapa objekt och sådana grejer, va? Men ni ska veta det här med ett objekt kan vi då skapa med klammerparenteser. Vi kan skapa egenskaper i form av namn-värdepar.
Vi skriver namnet, kolon och så värde som den ska ha. Vi kan ändra värden som en egenskap har. Vi kan lägga till egenskap till ett objekt. Vi kan ta bort också, men det har jag inte visat hur man gör. Men det går också bra att göra. Så ni alltså det lilla ändå som jag ändå har gått igenom som kanske känns oöverstigligt just nu, det är det som ni behöver inför examinationsuppgiften. Det finns en annan del som ni också behöver inför examinationsuppgiften. Det är det här med undantag. Och det här är en rätt så ny företeelse får jag väl ändå säga i JavaScript. Det här fanns inte med från början. Utan det kom ju, jag kommer inte ihåg vad det är, ECMAScript 5 som det här kom med try catch och throw. Och det är framförallt throw som ni behöver inför examinationsuppgiften. Men säger man A så måste man säga B, det vill säga säger man throw så måste man säga try catch också. Även om det nu är som så att ni inte ska fånga några undantag i examinationsuppgiften som ni ska jobba med, så är det bra att veta hur saker och ting fungerar, för det behöver ni kanske kunna göra i andra sammanhang. Men om ett fel inträffar, då ska man alltså inte göra på det viset som man har gjort tidigare i JavaScript. Och tidigare i andra programspråk också, det vill säga att man returnerar ett värde som indikerar på att nu har saker och ting gått åt pipan. Man returnerar så inte, ska inte returnera en felkod eller någonting sånt här, va? Utan när ett fel inträffar då ska man kasta ett undantag, throw an exception eller throw errors. För det är alltså felobjekt på det ena sättet här, eller undantagsobjekt som vi ska kasta när ett fel inträffar. Och vi tar väl och kika lite närmare på det här lilla exemplet. Och för enkelhetens skull så tar jag väl bort kommentarerna här då, så vi kan fokusera på koden i sig. Ha en funktion här. Foo. Väldigt bra namn. Foobar, det känner väl till bakgrunden till, eller? Det finns många olika sätt som man har valt att förklara det på. En del säger att det här är ett amerikanskt, eller ett uttryck från den amerikanska militären, foobar. När saker och ting har gått åt helsike riktigt ordentligt, då är det en foobar, alltså fucked up beyond all recognition. Det som vi hade någon fin liten pryl, men den sprängdes i luften, alltså det går inte att känna igen den längre. Det har gått åt helvete precis. Precis samma situation kan vi råka ut för när vi kodar, men då har vi inget U här, utan då har vi ersatt U med två O, foobar. Det använder man sig av i exempel när man inte kan hitta på något bra namn. Jag lyckades inte hitta på något bra namn, så därför fick funktionen heta foo. Hade jag haft en funktion till här nu så hade den fått heta bar. Väldigt vanligt när man läser programexempel att man hittar det där. Alltså det är helt ointressant vad funktionen heter. Det är det som händer i samband med att man anropar funktionen. Eller vad nu kan vara för något, det är det som är det intressanta. Bakgrunden till varför den heter foo här. Vi skapar den här funktionen hur som helst och den innehåller lite kod. Och sen så anropar vi den här funktionen. Va? Och det som jag skickar med är, jag är inte en array, en sträng rakt in till den här funktionen. Och den här funktionen förväntar sig en array. Det kan vi inte läsa ut på något sätt här eftersom jag har skrivit någon kommentar här överhuvudtaget. Men det är därför som det är så himla bra med JSDoc-kommentarer. För här kan jag ju tala om att det här minsann ska vara en array. Förhoppningsvis gör jag ju inte det här misstaget då. Att jag skickar med någonting till den här funktionen som inte är en array när jag kan läsa dokumentationen. För när jag börjar skriva då får jag ju lite hjälp här av IntelliSensen, så då ser jag här att aha, det är en array här av något slag. En i hakparentes står det, va? Om jag nu skulle ha skickat in en array med heltal här, då hade jag kunnat skriva number array här.
Ja, när jag skrev foo här så ser man, ja det ska dit. R är en parameter och den ska vara en array med numbers. Vad bra, här får jag jättemycket hjälp ja, med, tack vare att man har skrivit en JSTOC-kommentar här. Sen är det väl smart ifall do something smart. Får man ju även upp en textbeskrivning, jag får liksom en lista på de olika parametrarna eller vilka argument som den här förväntar sig, va? Det är ju skitsmart. Men jag är inte så jäkla smart så jag anropar den här med någonting som inte är en array. Hur ska den här funktionen bete sig då? Om jag skickar in någonting som inte man förväntar sig. Ska man låta den bara krascha rakt upp och ner eller ska man hantera det här på något snyggt sätt? Och svaret på den frågan är att jo, du ska hantera det här på något snyggt sätt. Och det snygga sättet det är ju att jag verkligen säkerställer här nu då, så att det värdet som R har här nu då refererar till en array och ingenting annat. Eftersom det är det som man förväntar sig här. Eftersom innehållet i den här funktionen alltså gör något med arrayen då. Är ju meningen då att ja, om jag skickar in en sträng här då, vad ska den göra? Om jag skickar in ett heltal, vad ska den göra då? Ja, vi vet ju inte hur vi ska hantera de där sakerna så då kastar vi ett undantag. Vi talar om att det är ett fel som är trasigt. Ja. Argumentet är inte det förväntade i det här fallet. Så undersöker jag först och främst, är argumentet en array? Och är det inte det, utan det är en sträng? Då kastar vi ett undantag och då avbryts exekveringen av funktionen. Vi lämnar den här helt och hållet. Kan man ju fundera på vad händer nu då? Oj. Det är ju ingenting. Det är ju inget felmeddelande som man vill ha. Det här är ju ingenting som mamma förstår. Eller en icke-bevandrad användare av applikationen, va? Så här måste vi kunna hantera på ett lite elegantare och snyggare sätt, ja. Men det intressanta är i alla fall att exekveringen av funktionen avbryts till applikationen kraschar. Bryr mig inte om att göra den här kontrollen och då nu händer ju ingenting, va? Eller hur? Eftersom det är all kod är bortkommenterad i min funktion. Men det kastas inget undantag nu. Ja. Troligtvis så fort som jag skulle börja jobba och göra någonting med den här arrayen här nu då, så kommer den att krascha lik förbaskat. Men vi ska undersöka om det är en array, det kan jag göra med hjälp av en funktion som heter, eller en metod, förlåt mig, som heter isArray. Och så skickar jag med en referens till objektet. Eller, ja, förhoppningsvis är det ju en referens. Det kan ju vara ett heltal också det här, så typ en number. Men det kommer ju aldrig att vara en array i alla fall. Och om det inte är en array, det är därför det står ett not framför array där. För isArray den returnerar ju true om det nu är som så att R här refererar till en array. Och refererar den inte till en array då kommer ju isArray att returnera false. Icke false, det blir true. Och då kommer den ju att göra den här throw new type error. R doesn't refer to an array. Så då skickar vi med en felbeskrivning dessutom också, va? Av vad det här är för någonting. Men vi ska ta och skapa ett nytt fel. Det är därför man som vi skriver new här. Här är det okej att skriva new. Här, det finns ingen type error literal på samma sätt som det finns en object literal. Va? Där vi bara kunde skriva klammerparenteser så skapar det ett nytt objekt. Det finns det inte med type error så därför så måste jag skriva new type error. Eller new error eller new vad det nu är för någon typ av felobjekt som jag vill skapa ett nytt och kasta.
Det gäller att fånga det här också. Men här kastar vi i alla fall ett fel som har inträffat. Och då avbryts exekveringen av funktionen vi befinner oss i. Så fort som vi kastar ett fel så avbryts exekveringen av funktionen. Kastar man något så kan man ju försöka fånga det, va? Så, vad är det för något som händer här nu då? Vi ska ta och skriva lite mer kod här. För här är det ju något fel som man kan välja console error istället för console log. Och vi ska bara skriva ut felmeddelandet. Det säger inte all annan information. Det är innebörden av det här. Ska vi försöka förklara vad det här gör egentligen. Nu står det bara en enda sats här i try-blocket. Normalt sett så innehåller den här flera satser, men i det här exemplet så har den bara en enda sats, nämligen anropet av foo. Och det som står i try-blocket, det är alltså de satserna som finns där som man försöker exekvera. Som innehåller det normala programflödet. Eller det förväntade programflödet då. Men ibland kan det vara som så att när man anropar en funktion så händer inte det som man förväntar sig ska hända utan ett fel inträffar. Det är ett väldigt, väldigt konstruerat fel i det här fallet, va? För här kommer det bli som så att så fort som man anropar den här funktionen foo och skickar med någonting som inte är en array, då kastas ett undantag med hjälp av den här satsen och vi avbryter exekveringen av funktionen. Men vad tar exekveringen vägen sen då? Jo, så fort som det kastas ett undantag så kommer den alltså att lämna try-blocket för att gå vidare till catch-blocket i det här fallet, va? Så där kommer vi då fånga det här felet som har inträffat. Så här fångar vi det och så tar vi hand om det. För det kanske är ett sånt här fel som innebär att okej, jag kanske kan försöka om en minut igen. Eller jag kan försöka genom att göra den här lilla förändringen på anropet så kanske den lyckas nästa gång och sådär, va? Och ibland så är det kanske som så att det fungerar inte oavsett hur jag beter mig. Och då får du ju leda till ett mer omfattande fel i slutändan. Va? Men jag kan fånga det här felet och försöka återställa det eller skapa ett felmeddelande och på något sätt som blir mer naturligt för användaren. Ni kan ju tänka det liksom på en webbsida till exempel där man kanske har fyllt i ett formulär lite tokigt och om det här data som man har fyllt i är tokigt, då ska det här hända, annars så ska det här ske, va? Och i catch-blocket, då lägger man då där man kanske presenterar olika typer av element som presenterar de felen som ett formulär innehåller. Till exempel. Vi kan ju se vad som händer när vi kör den här koden. Det enda som jag får ut här nu då, det är R doesn't refer to an array. Alltså med andra ord, exakt det som står på rad 10 där, felet som jag kastade. Då ska vi och hoppar in i den här funktionen. Och vi exekverar det här vidare. Och det var ingen array jag skickade in, därför så fastnar vi här. Och var någonstans tar vi vägen efter den satsen? Jo, vi hamnar i catch-blocket. Och där E refererar till det undantaget, det objektet som jag precis kastade här. Som innehåller det här meddelandet, va? Så E refererar till det här objektet som vi skapade här. Med hjälp av new type arrow och så vidare. Och jag är intresserad just av egenskapens namn som heter message och dess värde. Därför så skriver jag e.message här nere. Då får jag ut felmeddelandet. Och enbart det. Ja. Kan man skriva in vad som helst istället för e eller e-specifikt? Kan man skriva in vad som helst istället för e? Ja, det kan man göra. Det är alltså en mer eller mindre en lokal variabel i catch-blocket här.
Nu valde jag att skriva E här eftersom programmerare av naturen är slöa. En vanligt som man ser här, det är beroende på om man kommer från C-sharp till exempel, då kan man se EX. EX för exception, för det här kallas ju då undantag. Undantag på engelska heter exception. Vi har ingen typ i JavaScript som heter exception, utan det här heter de error. Så därför är det vanligt att man ser R i JavaScript, eller mer uttryckligen uttryckt då, error. Men med andra ord, det kan stå Kalle, Pelle, Olle eller vad som helst här. E är good enough. Och det är alltså en referens till felobjektet som vi får här. Som refererar alltså till det här som gör att vi kan plocka ut lite mer information. Men alltså, skulle det varit som så att det här varit innan felens tidvarv med try catch, då hade man kanske gjort return 132 istället. För det är intuitivt uppenbart att det här är ett fel som innebär att det inte är en array som jag skickat hit. Nej, det är det ju inte. 132 fall som betyder det. Men oftast gjorde man sådana här saker, liksom att man hade felkoder som man returnerade. Så man var tvungen att undersöka, jaha, blev det den här felkoden eller det här felet eller det här felet eller det här felet? Ja, det blir ohanterligt. Då valde man istället att hantera fel med hjälp av undantag istället. Det här är ingenting som ni bara hittar i JavaScript, utan det finns i många andra språk också. Som Java, som C-sharp, som C++. Ja, det finns på många olika ställen. En fråga runt omkring det här med kommentarer då. Ska man skriva enradskommentarer inne i funktioner som förklarar vad som sker? Eller ska man endast skriva en övergripande förklaring med JSDoc? Ska man alltså bara skriva JSDoc-kommentarer? Eller ska man skriva radkommentarer på det här viset? Den eller de frågorna är nog svaret nej. Vadå då? Vad menar jag med det? Man ska alltid för en funktion skriva en JSDoc-kommentar med en övergripande förklaring vad funktionen gör. Man ska alltid skriva en JSDoc-kommentar. Är det så att funktionen i sig innehåller konstruktioner som kanske gör som är svåra att förstå, då måste man skriva radkommentar inuti funktionen. Men den ena utesluter inte den andra. De har två helt olika funktion eller innebörd. Förhoppningsvis är det som så att ni skriver så korta funktioner. Ni väljer så bra namn på identifierare, det vill säga funktionens namn, funktionens parametrar, funktionens lokala variabler, att funktionen är lätt att förstå. Och framförallt så innehåller den inte 300 rader kod, utan den kanske innehåller 3-4 rader kod. Då blir koden i mångt och mycket självdokumenterande. Då behöver man inte ha några radkommentarer förhoppningsvis. Men det som ni alltid behöver för alla funktioner, oavsett hur långa, stora, svåra, många de är, så ska det alltid finnas en JSDoc-kommentar. Siktar ni på att få komplettering på er examinationsuppgift så är det en idiotsäker sak att strunta i att skriva JSDoc-kommentarer för alla funktioner. Ett tips. Om ni vill bli underkända eller få en komplettering, skriv inga JSDoc-kommentarer. Skriv inga. Nej. Om du nu vill bli underkänd eller få en komplettering. Det är ett idiotsäkert sätt. Det betyder med andra ord, vi släpper inte igenom någon. Oavsett hur väl skriven koden är över, har man missat en funktion att dokumentera, då blir det komplettering. Det här ska sitta i ryggmärgen och då börjar vi med ryggmärgsinbankandet så fort som vi bara kan. Angående JSDoc,
ett parameter förstås ska representera funktionens parametrar. Som sagt inte, ja. Man kan börja fundera lite på hur man skriver sådana JSTOC-kommentarer då. Och det jag kan säga är att i examinationsuppgiften så finns det en påbörjad funktion som heter Descriptive Statistics, här för att den heter. Den är JSTOC-kommenterad, såklart. Ni ska skriva dit 7 ytterligare funktioner. Ni kan ju bli inspirerade av den första JSTOC-kommentaren om jag säger så. Så behöver det, blir det nog rätt så rätt i det som följer. Vad det är för någonting som ska finnas med. Som till exempel om det nu innehåller flera parametrar som gör att jag måste skicka med flera argument då. Som i det här fallet så har vi både R och STR och bara namnet STR här kanske är en ledtråd om att det här ska vara en sträng. Men det behöver inte stämma utan därför så måste man ju ta och lägga dit. En parameter och sen inom klammerparenteser ska jag väl skriva att det ska vara en string. Stort eller litet, det spelar ingen roll. Och sen så namnet på den. Och sen här efter så kan det vara en beskrivning dessutom också av parametern. Vad den verkligen gör. Och är det som så att den här returnerar något värde så returns. Vad ska den returnera då? Ja, ett number. Och sen någon beskrivning av returvärdet. Under förutsättning att funktionen har ett returvärde såklart. Är det som så att den inte har några parametrar? Ja, då ska vi inte ha några parametrar i vår dokumentation. Och har den inget returvärde så då dokumenterar vi inte det heller. Ja. Men hur ofta ska man kommentera nu då? Hur ofta ska man kommentera? Ni ska alltid skriva i stockkommentarer och är det svåra konstruktioner inuti funktionerna så fyller ni på med radkommentarer där. Är det som så att man kommer upp på en examination och varenda rad är kommenterad, då ägnar jag de första minuterna åt att ta bort alla radkommentarer. För ni ska kunna förklara koden utan att läsa era egna kommentarer. I stockkommentarerna låter jag vara. Det är alltså att checka in kod eller liksom att göra en release av kod som innehåller en kommentar på varenda rad. Alltså det brukar se mellan fingrarna på det här. Alltså man får ingen komplettering eller någonting sådär. Men jag tolkar det som så att jag förstår inte koden som jag själv har skrivit utan mina egna kommentarer. Och kod som man har suttit och tillbringat alltså tiotals timmar med att skriva, den förstår man. Sen kan det finnas alltid undantag såklart, men generellt så är det så här. Alltså att överkommenterad kod, det är aldrig bra. I den första kursen här kan det vara okej under vissa i vissa sammanhang. I kommande kurser så är det överkommenterad kod är lika dåligt som att ha kod som inte är kommenterad alls. Ska man skriva vad man har gjort? Alltså i kommentarerna som man skriver, det ska ju beskriva koden vad den gör. Jag menar, så ska jag ha skrivit en for loop som går från 0 till 10 till exempel. For loopen går från 0 till 10. Nej, vad fan, det kan jag ju läsa. Det behöver jag inte kommentera. Utan istället så ska man ju tala om vad är det för någonting som den gör. Ja, den gör någonting 10 gånger, vad det nu kan vara för någonting. Men vad gör den för någonting på ren svenska? Alltså, jag menar, behöver inte översätta det som redan står där i javascriptska. Har vi några krav på radkommentarer? Nej. JSTOC-kommentarer? Ja. JSTOC-kommentarerna, okej, vad brukar det stå där då? Var någonstans finns det dokumentation som man kan läsa igenom som där kan få lite idé om hur man uttrycker sig när man dokumenterar kod? AMDN, va?
Nu håller jag på att dra över här i likförbannat trots att jag har strukit en sak här. Jag skulle ha kodat några exempel. Gissa vem som får koda dem på fredag. Mm. Då är det Johan, får du hem och läsa på. MDN for each var det någonting som jag gjorde, va? Det var ju med en array där. Då hoppar vi rakt in i dokumentationen här då, runt omkring olika saker och ting. Här ser man på for each. The for each method executes a provided function once for each element, array element. Det är ju det som motsvarigheten till det där, om vi nu ska bara ta den där rakt upp och ner. Det är ju det som står. Där va. Och här har vi då de olika parametrarna. Och sen så står det väl någonting om returvärdet också. Nu finns det inget returvärde här, så därför så blir det undefined. Det är ju ett värde, alltså, men den returnerar inget specifikt värde annat än undefined, den här metoden. Men gå in och läs MDN om ni vill ha lite idéer runt omkring. Hur ska jag skriva när jag ska beskriva min funktion? Hur ska jag skriva när jag beskriver mina parametrar? Hur ska jag skriva när jag skriver min funktions, beskriver min funktionsreturvärde? Kika på examinationsuppgiften. För det är det här som ni får med er när ni följer guiden. Och då har ni descriptive statistics där som ni påbörjar, va? Ni ser ni vilka parametrar det är, vilka undantag den kastar till och med och vad den returnerar för någonting. Och då har ni lite idé om hur ska jag egentligen skriva saker och ting på de egna 7 övriga metoderna som man ska implementera, va? Titta på examinationsuppgiften och hur det är skrivet där. Kika i MDN beträffande hur man kanske kan formulera olika formulera sig, va? Det är det här som det är krav på, alltså skriva den här JSDoc-kommentaren, och JSDoc-kommentaren, det är ju alltså det här. Radkommentarer, när ska jag använda mig av dem då? Ja, förhoppningsvis inte alls, men det kanske finns någon funktion av de här som vi ska skriva som innehåller några komplicerade konstruktioner som kräver någon enklare, kortare radkommentar. Jag vet inte, det kan vara så. Men förhoppningsvis så finns det inte det. Men det kanske finns en metod som heter mode som är lite komplicerad. Och det är bland annat det som Johan ska få koda lite på faktiskt. Här på fredag när vi spelar in en ny vlogg. Och det är den vloggen för den här veckan som vi kommer spela in. Nästa vecka är det examinationsvecka. Då blir det inga vloggande, för då är vi fullt upptagna med examinationer. Så då vloggar vi inte. Utan det gör vi bara föreläsningsveckor, kan vi väl säga. Oj, han blev sur här. Eller orolig. Vad är det för någonting han har blivit, Johan? Disappointed. Okej. Okay. Han är besviken att jag ska koda på fredag. Vi får väl se. Det kanske blir jag som får sitta där och koda istället. Nog om det här. Vlogg på fredag och sen är det peer instruction på tisdag och sen så är det examinationer. Och sen är det lite handledning däremellan också dessutom, va? Och rock. Tack för idag.